Ja, då har jag äntligen nått fram till det här campet. Och det är norrmännen som har campat här i flera år. Och vi ska känna pulsen lite här. De campar, oj, där har de Bubo också. Bubo finns här. Där är han. Ja, men ska vi se här. Hur är stämningen här? Väldigt bra. Det är väldigt bra. Helt sur än. Ja. Och ni har varit här förut, har jag hört. Ja. Det är femte året, är det inte, gutta? Femte året. Femte året, ja. Och beskriv stämningen och atmosfären här i Falun. Nej, den är jättebra. Ja. När vädret är på topp också och folk samlas så står och skriker och höjer, där är det guld då. Det är guld. Mm. Ja, och ni har lite aktiviteter också. Det är grillning på gång, eller? Ja, vi har akkurat lagt frukost. Frukost. Ja, ska vi se vad det blir till frukost här. Frukost, det är lite... Vad är det för någonting vi ser? Ja, det är äggröra och bacon. Ja. Och så har vi haft tomatbönor, så det är cowboyfrukost. Det är cowboy. Ni är riktiga norrmän och ni är cowboys. Ja. Här kommer Therese Johan. Ska ni heja lite på henne nu? Kom igen, Therese! Lite på. Hej, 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 hej! Stopp av! Du må gå fort på ski, var det bra norska? Vad sa du? Du må gå fort på ski, var det okej norska? Det är bra, det är väldigt bra. Ja, hur ser ni fram emot VM och så vidare då? Nej, vi gläder oss stort till VM också. Ja. Vi har laddat upp det i flera år nu, så... Ja. Hoppas det blir lite fler tältare då. Ja. Vi har varit ensamma här, i fjol var det väl ett annat tält, eller så har det varit ensamt som tälting. Ja. Så det är inte stämning på kvällen, det är ju väldigt intim då. Ja. Har ni pinkat in reviret här också eller? Ja, den platsen är ju vår. Ja. Det är klart, men sån runt andra. Trevligt. Nu ringer telefonen också. Ja. Men jag tror vi tackar dem så länge, de här norska cowboysen. Riktigt god stämning i det här i alla fall.